MSI's nya ALTI1-dator AG2712 presenteras som världens första ALTI1-dator för gamers. Till det ser den ungefär ut som alla andra ALTI1-datorer. Med rätt så gott om anslutningar bak till, bland annat tv-ingång och både in och ut-ingång för HDMI. På sidan hittar vi även där USB 3-portar och bra, rejäla knappar för kontroll av skärm och så vidare. Men det intressanta är ju prestandan och vi är inte riktigt övertygade om att den verkligen håller gamerklass. Den är ungefär som en riktigt bra bärbar gamer-PC men vi tycker att på en stationär dator ska vi klara av lite mer än så. Det hade varit roligt att se en allt-i-ett-dator med riktigt grafikkort istället för diskret grafik som det är den här.